45 ekot och blodpudding. Eller torsk med skirat smör. Det var mycket billigare med torsk på den tiden. Djupfrysta torskblock i blåvit förpackning, de är ju mycket dyrare idag. Men det var det vi fick. Mamma hämtade mig på dagis och jag satt på pakethållaren och stoppade mina händer i hennes fickor. Fickor som på den orangefärgade manchesterjackan ifrån saffran ibland kunde innehålla bevis på äten choklad. Och vi stannade på torgboden och köpte potatis och frukt. Frukt är också godis. Men inte som choklad. Fan, jag får ångest än idag av 45 ekot. Inte för att jag tror att någon äter choklad utan att bjuda det. Snarare på grund av tiden. Kvart i fem. Kvart i fem. Det är som dygnets november. Alla är trötta och hungriga och snart är det alldeles mörkt. Men det var det vi fick. Vara på dagis och leka med Hanna och Viktor. De var gifta och jag var hennes älskare. Hanna och jag satt i buskar och pillade försiktigt på varandra medan Viktor, i sin roll som äkta man, var på jobbet. Det var ju sannoliken en snygg typ av mobbing och jag kände skuld. Skuld mot Viktor och skuld mot mamma som inte fick äta en chokladbit efter jobbet utan att jag blev gråtfärdig. Och någonstans i närheten av Alibabas grotta fanns en man i mustasch som gasade ihjäl kurdiska barn. Något som de torra rösterna på kvart i fem ekot aldrig slutat tala om. Och det var det vi fick. Blodpudding i november och en känsla av skuld. Ja, sen blir man lite äldre och förstår att det man har är medelklassångest. Ni vet. Jag ser på er att ni vet. Och då kan det låta så här. Min Gud, varför har du övergött mig med ditt fin kulturella kapital? Så piper jag från mitt låtsaskors med en Charlie Chaplin DVD-box i påsen. Och dessutom så jävla politiskt korrekt att jag knappt kan andas. Men jag blev plötsligt så rädd. Rädd för att bli sedd och rädd att vara klädd i kejsarns nya kläder. Rädd att kanske gilla handklovar och läder. Rädd att kunna dömas och glömmas. Rädd för njutningshets och rädd för hets mot folkgrupp. Rädd för höga klackar och rädd att trampa snett. Rädd för allt jag såg och allt jag inte sett. Jag blev liksom livrädd för livet. Finns det ingen rättvisemärkt pornografi så jag kan utöka min onanifantasi med hedern i behåll? Jag har noll koll på vad det är jag saknar när jag vaknar. Alldeles för sent också. Och det är svårt att ta sig upp när man är så jävligt ner och hoppet är där ute. Men jag hoppar hemma i hopp om lite motblod i cirkulationen. För frustrationen är total och tunnelbanans dunkande tystnad skapar lätt Tourette-syndrom. CP, hora, neger, mongo, jag vill äta bacon. Men gud, mon dieu, monsieur, bourdieu, är detta mitt habitus? Att ha en svansföring som visar blott den intellektuella medelklassens lilla narr? Min gud, varför har du övergött mig?